Hej! Hej, välkommen till mitt kontor. Stig på. Åh, vilket ställe! Så här eh, har jag det. Det är lite eh, rörigt. Men då ska jag också säga att nu är det ändå städat, eh, faktiskt. <laughs> Härligt. Vi är ju här för att du har gjort en ny bok, ”Bäst i test”. Har den här? Det har jag. Det har jag. Jag har flera stycken om det skulle behövas, för säkerhets skull. Kolla! Ja, fint. Berätta lite om konceptet. Det kommer från ett program med samma namn. Vad går det ut på? Ja, det är ju då ett lekprogram där man ses och tävlar och leker i olika grejer. Där jag och Babben Larsson försöker leda det här efter bästa förmåga. Och nu är det då så att man kan, tack vare den här boken, göra det hemma på sin gräsmatta eller inomhus när man käkar middag eller massa olika varianter. Man kan till och med göra det i ett zoom-möte om man vill liva upp det lite. Så då är det 199 olika tester som man kan göra själv där hemma. Kul! Har du någon favoritutmaning? Eh, ja, det är en, en grej som är att man ska publicera en bild i sociala medier men man får bara skriva en hashtag som är den här är större än mitt huvud men mindre än en bil. Och så ska man ta en bild på någonting som är större än ens huvud och mindre än en bil och lägga upp det på internet. Och det här håller folk på med, vilket är väldigt intressant. Det kräver lite mod att verka lite knäpp ett tag, men det funkar. Kul. Är du en tävlingsmänniska eller handlar det mest om att umgås och ha kul? Jag är, när det kommer till kritan, så är jag en tävlingsmänniska. Jag kan försöka ha skoj medan man gör det. Men när det gäller då, då är det verkligen upp till bevis skulle jag säga. Har du några sällskapsspel här inne? Eh, ja, de har jag här. Eh, och de är också alldeles, eh, alldeles för många. Nu har jag rensat ut lite av dem. Men eh, här hamnar de. Vissa blir spelade. Vissa är här mest. Man kan se att vissa är inplastade fortfarande. Men en dag det här är en dröm jag har att en dag så ska de bli spelade allihopa. Det här året, har det gjort att vi vill leka mer tror du? Det tror jag verkligen. Det känns som att nu när det börjar liksom öppna upp lite för umgäng och sådär så är folk giriga att få leka och ha kul. Så att jag tror att det verkligen kommer att visa sig att folk kommer att försöka ha så kul de bara kan. Härligt. Har du alltid haft siktet på mediebranschen? Eh, nej det skulle jag inte säga men det har blivit så. Jag tror att målet är liksom att eh, få underhålla och göra andra glada. Och då hamnar man där på ett eller annat sätt. Vad var det som lockade med den världen? Eh, nej men att få göra saker som andra kan ta del av och bli glada. Eh, skulle jag säga. Och det kan ju ta sig i olika uttryck. Det blir ju, ibland blir det böcker och ibland blir det det kanske blir sällskapsspel eller det kanske är en bok eller ett tv-program eller radio eller en podcast. Eller... Det finns så mycket olika grejer eh, att göra. Kul! Jag har hört att du inte hade så bra betyg i skolan. Var det jobbigt eller tog du det, det med ro? Eh, det, var, eh, det är sant ska jag säga, jag hade inte så bra betyg i skolan. Men jag tog det med ro eftersom jag visste att jag skulle göra saker där man inte nödvändigtvis behövde ett betyg. Eh, och och där känns det skönt att kunna säga vad var det jag sa. Det går rykten om att du hade en egen talkshow på gymnasiet, stämmer det? Det är också sant. Sen var det inte så höga tittarsiffror som den visades i kafeterian på gymnasiet. Så att det var inte så... Det var ingen stor hit. Men vi hade väldigt roligt när vi gjorde den. Det var som en riktig talkshow för vi hade studio med flera kameror och allt sånt där. Det var ju ett mediegymnasium. Har du någon gammal bild eller något annat minne från den gamla goda tiden? Ja, det skulle jag väl kunna ha. Jag hade någon som var... Det, ändå var lite... det här är närmast jag kommer en gammal bild, skulle jag säga. Det är jag och min lillebror, som jag nu också jobbar tillsammans med. Han är producent för Bäst test. Jag är programledare i Bäst test. Och vi jobbar med att komma på alla testerna och eh, vi har också eh, skrivit den här eh, boken tillsammans. Vi bor också grannar precis i samma, bara några hundra meter ifrån oss, och så sitter vi här tillsammans. Tröttnar ni aldrig på varandra? Eh, nu är vi 45 och 41 och vi har ännu inte tröttnat på varandra så jag tror att det kommer att eh, hålla i sig på det här sättet. Har du någon favoritpryl här inne? Jag har ju då väldigt mycket prylar och det är ju väldigt svårt att hitta någon. Det är också saker som jag inte ens vet om att jag har. Men om jag, om jag, skulle, ta, om jag skulle ta en sak så är det den lilla, lilla gravstenen som det står Don't forget to have fun. Hur fick du tag på den? På. Det är en brittisk konstnär som heter Mr Bingo. <laughs> som har gjort den. Och jag tycker att det är, man blir påmind om att man ska dö. Och så blir man påmind om att man inte ska ha tråkigt, eller kommer ihåg, att ha roligt. Och det försöker jag få in i liksom allt hela tiden. Härligt. Jag har hört att du gick en kurs i standup. Berätta. Det var, jag hade liksom ganska avancerad scenskräck. Men kände ju att standup var något som jag borde hålla på med och någonting som jag måste hålla på med eller i alla fall eh, prova på. Så då till slut så gick jag en kurs i stand-up och, eh, och sen uppträdde jag ett par gånger och sen den dagen har jag inte haft scenskräck. Modigt. Ett tips eh, för de som vill bli av med sin sc kanske. Är du modig? Eh, nej, men, ja, både och. Jag har ett väldigt bra självförtroende som säger det här kommer vi klara av. Och Det behöver inte alltid vara så, men det, gör ju, det blir ju ett slags mod att man ändå att man gör något. Varför har du så bra självförtroende? Ingen aning. Och Visste jag det så skulle jag eh, sälja det på flaska. Har du något knep för att få bättre självförtroende? Eh, nej. Det... nej men egentligen att inte tänka på att liksom... Eh, jag ser aldrig att någonting skulle misslyckas eller bli dåligt eller bli, eh, liksom, inte vara populärt. Utan blir det så, då är det något man får eh, hantera då, eller in, bara eh, släppa. Utan att bara så här, har man en idé, att göra den så bra och kul man kan och bara eh, köra på. Utgå från att det blir en succé. Var övar du dina stand-ups? Ja, men det är inte så mycket... Det är inte så att jag står här framme och övar utan det är nog mer att jag liksom, När man går på stan, att man hela tiden håller på och tänker och att man pratar in i sitt huvud och ibland även pratar högt. Annars är det ju bästa sättet att öva på scen inför en riktig publik. Det är ju egentligen det enda sättet. Och då hör det ju till att det också kommer att gå dåligt innan det går bra. Och hur var det första gången du stod där på scenen? Jag var jättedålig. Det var... Man uppträdde inför, det var den här, efter den här kursen så uppträdde man liksom inför sin klass. Och då så stod jag bara och tittade rakt ner i en skål med godis och så sa jag mina skämt så fort jag kunde för att bli av med det ungefär. Och sen hann jag liksom hålla på och repa på det här men sen när jag gjorde det mer på riktigt då var känslan av att säga det här är jag alltid hållit på med. Och sen dess har jag hållit på med det. Det låter jättehäftigt. Du har sagt att du är nöjd av dig. Är det ett personlighetsdrag eller vad tror du det beror på? Att vara nöjd? Ja. Eh, ja, jag är supernöjd eh, som det är. Och jag skulle absolut också nöja mig med eh, sakernas tillstånd som det är just nu. Jag behöver inte nödvändigtvis skriva någon mer bok eller vara med i någon mer film eller göra något mer tv-program. Men då måste jag nog få göra lite av något annat <laughs> också kanske. Men, eh, nej, men jag är jätte jättenöjd. Och det är ganska så praktiskt skulle jag säga, att kunna nöja sig och inte sträva efter för mycket grejer för då blir det för mycket fokus på det. Utan vara nöjd med det som livet, när du vet jag inte hur det går. Som man säger, ballo i alla fall. <går> Jättebra tips. Du har ju massa böcker här. Vad läser du just nu? Eh, alltså läsning är ju det som tyvärr är längst ner på liksom tidslistan. Eh, Även om det är svårt att se kanske så är det här jobbböcker, har jag försökt att liksom sortera. Jag flyttar hela tiden böcker ifrån från den här bokhyllan, mina hemmabokhyllor och sen så här har jag liksom. Jag har ju barn men det här är mina barnböcker. Mina egna barnböcker. Nej det är, är våra tillsammans. Jag flyttar omkring eh, ganska mycket. Men det här är eh, Dels böcker som jag hade när jag var liten men saker som jag har skaffat på mig nu. Men sen så har jag ju då barn hemma som jag läser för också. Eh, och just nu så läser vi väldigt mycket. Det, det jag läser är för mina barn skulle jag säga. Vitt spridda eh, barnböcker. Du skriver ju också för barn som har blivit, och de här böckerna har blivit väldigt prisade. Visst är det så? Visst är ja. så? ja, visa! Mm. Boken som inte ville bli läst. Just det. Vad handlar den om? Det är ju då en bok som eh, krånglar. Man kan tänka sig, jag försöker tänka att man ska liksom i ett gammalt gammalt bibliotek där någon har sagt så här, ni får absolut inte gå in i det här biblioteket. Och så har man ändå smugit dit på natten och längst in, i, längst under någonting så hittar man en bok som inte vill bli läst men som man läser ändå och som då håller på att krånglar och den, den, får ving, den får vingar och börjar flaxa så här. Och den är... Plötsligt kommer en kanin som inte hade något med saken att göra. Och den försöker stänga sig och det försvinner ord som man måste fylla i själv. Och det, det är ju då en högläsningsbok. Alla R har förvandlats till U helt plötsligt. Det var inte roligt tyckte den vuxna. Tänk om det kommer en krokodil. Så den vuxna läser det här för ett barn som förmodligen inte kan läsa. och Barnen tycker att det är fruktansvärt roligt. för Den vuxna måste göra bort sig och gå utanför sin comfort zone och sjunga och tramsa och ha sig. och Det har visat sig att folk har väldigt roligt när de läser den. När kommer uppföljaren? Det kommer den... 20... Jag vet inte. Slutet på augusti är det sagt. Den kommer att vara röd och den heter Boken som VERKLIGEN inte vill bli läst. Så den är en, en, kommer vara ännu krångligare. Vi får hålla utkik. Mm. Varför ville du skriva för barn? Ja, men det är ju eh, inte bara för att det anses vara enklare, för det skulle jag säga att det inte är nödvändigtvis. Men jag höll på och skrev en ungdomsroman som var ganska så komplicerad. Men så eh, när jag skulle göra liksom sista, sista redigeringen av det här så visade sig att jag hade byggt ett så komplicerat korthus så när jag tog bort någon liten sak så föll allting ihop och så blev jag eh, lite smådeprimerad över att jag hade lagt ner så mycket tid på det här. Men då var det som att min hjärna liksom eh, hjälpte mig och så en morgon så bara vaknade jag med bara titeln “Boken som inte vill bli läst” som en sån pling-idé. Och då satte jag mig och bara eh, knackade ner den. Så det var bara, det är slump men också den här känslan av att jag eh, nog trodde att jag hade, skulle ha gjort en bok vid det här laget men hade inte gjort det. Mm. Skulle du kunna tänka dig att skriva en alldeles allvarlig vuxenbok? Eh, jag skulle kunna tänka mig att skriva en vuxenbok men jag har väldigt svårt att se att den skulle bli allvarlig. Utan det blir nog, det blir nog eh, kul. Don't forget to have fun, står det på gravstenen. Det får man inte glömma bort. Exakt. Du har sagt någon gång att ditt mål var att leda Melodifestivalen. Nu har du gjort det. Vad är nästa mål? Eh, jag börjar få slut på mål lite grann tror jag. Som sagt så är jag väldigt eh, nöjd med sakernas eh, tillstånd. Det kanske är några grejer kvar. Något pris som finns. Ett, <laughs> <laughs> inget nobelpris här på hyllan eh, än så länge. Vi får se. Men eh, nej, jag, jag, får, jag får se. Jag försöker inte eh, ha för tydliga uttalade mål för att då det, kan man hamna... Eh, då åker man inte med på de kringelkrokar som eh, livet kan ta en på samma sätt. Tack! Det var så lite så.